Ja. Borde vi fortsätta mina då? Det är ju Ja, mörkt, det är ju så ganska vi kan mörkt. ta skydd. Okej då. Ja, Men då vill du Vi ha ett kanske- äpple? ja tack. Innan vi börjar mina. Ja. Äpple energi! Äpple energi. Ja, det är som Dextro, fast vem verkligen vegetariskt. Utan socker menar jag. Sorry. Ja. Ja, börja mina då. Ja, jag orkar fan inte alltså. Fucking fat ass. Okej då. Oh, What? Is? is! Ditt huvud här. Det är någon här inne. What? Vänta. Vi måste ta... Vi gräver ut den här och kollar hur stort det är. Ja, bra idé. Det kanske finns fler här inne. Vi kanske kan sälja dem på svarta marknaden. Jag vet inte. Men vi borde börja diamonds. hugga ut den så vi kan ta den till vårt lilla labb. Ja. Det ser inte ut som det finns mer personer här. Dag 1. Det verkar vara en mystisk muterad slime i isen som vi hittade under jorden. Vi vet just nu inte mycket om personen frusen i isen, men han verkar vara från långt bak i tiden när Minecraft var som nytt. Jag gillar dock hans fancy kläder ändå. Ganska snygga. Dag 2. Jag har märkt att isen är väldigt svår att ta sig igenom. Den är nästan lika hård som obsidian. Detta leder till att det kan ta ett tag att borra sig igenom den. Men om vi har tur kanske vi kan få liv i slimen eftersom att den har varit förvarad i is väldigt länge. Dag 3. Isen börjar nu spricka. Vi vet inte om denna slime är vänlig. Men vad vi vet är att den verkar vara en krigare från medeltiden. Det var skrivet av en författare från medeltiden. Och han verkar vara en rätt känd villager. Vad är denna slimen att gömma? Men ingenting Ser du händer. någonting? Vänta, stanna. Kolla! Va? Han rör sig! Va? Shit. Vänta, kolla! Åh i helvete! Vart är jag? Vilka är ni? Jag drar ifrån, jag vet inte vilka ni är! Skjut inte! Jag drar. Spring efter honom! Han får inte fly! Vad fan är det för ställe? What the hell? Det är låst! Stanna! Vad är ni för människor? Vad är ni för något? Ni är inga villagers eller människor. Vad är ni? Så okej, vi behöver göra det klart. Du vill inte oss någonting ont. Nej. Och vi vill inte göra dig någonting ont. Jag tror inte det. Okej. Ja, William, du kan gå tillbaka och göra ditt så jag gör mitt då. Understandable. Ja. Ja. Fast Vänta. Det kan inte vara smida undan sådär. Jag har en förklaring. Vad är det för ställe? Varför är jag ett lamp för? Ja. Alltså, ja. Jag och William, Mr. William här, byggde det för... Det verkar som att ni har massa farliga monster och saker Ja, här. gå inte nära. Ja, jag ser det. Man måste hålla avstånd. Vi har samlat på olika, vad heter det, slags, ja, monster. Jag skriver nu om The Death Spaceman. Som det här då. Här är mitt och Williams första fynd. Vilket vi hittade när vi var väldigt unga. Vänta nu lite. Dödligt. Mest farliga. Så, den här saken är skitfarlig då, alltså. Jag skriver om Ja. det just nu. Den skulle nog kunna döda draken på mindre än 1 minut. Vad är det för sak här inne? Alltså det är liksom typ en core. Det som liksom driver hela stället. Ja. Jag tror den kan göra mycket mer saker, men mer vet vi inte. Fan alltså, jag fattar inte. Det här stället, det ser så jävla
Hur ska jag förklara det? Advanced eller vad fan? Ja. Jag är rätt säker på att jag höll på att slåss mot en jävla ismonster fast den frös ner mig precis när jag hade dödat den typ. Just Och nu är jag det! här. William, Ha? det var väl du som läste att den här eller ja, vad heter du? Har du Robin. namn? Robin. Den här slimen har vi Robin. läst. Du läste ju att han... du läste ju att han var från typ så här medeltiden om den här villagern. Vad Ja, hette han? just det. Mm. Medeltiden? Vad fan är det för år egentligen? 2020. 2020? Eller ja. Det kanske inte ser ut som att William här är från 2020. Han Det är är ju för att jag från... dog om 5 år What the sedan. fuck? Förlåt, 50. Någonting sånt. Kommer inte ihåg. Det är fan typ 700 år i framtiden. Vad i helvete? Du är ett slime. Så det betyder att jag blev nedfryst och nu... Jävlar. Precis. Hur länge har jag varit i den här jävla isen? Hur fick ni tog ut dig mig? som ett fynd också. Här. Oj. Så vi samlar ju på olika monster och ovanliga saker. Ja. Och vi Jag tänkte att ser det här det. är en ganska ett speciellt fynd så vi satte upp det här. Det där Med monstrets våra- is. Det måste vara ett speciellt för det ser ut som att det har tagit jättelång tid att få ut mig. Det har tagit typ 3 dagar. Ja. Det är ändå rätt lång tid. Och vi Och så bara har isen fått- stannat kvar så där jävla länge. Under marken eller? Ja, långt in i... Så jag förväntar mig i inte berg. att det är kvar direkt. Min originala by som jag skyddade. Känns så skumt. Ja, vad hette byn? Det kanske har kvar samma namn. Jag vet inte direkt, jag var väl inte där så länge egentligen. Jag hade inte något namn. Men jag var rätt säker på att eftersom att jag såg som en ismonster och det var rätt nära byn så måste den vara rätt nära här. Då. En kvar. Monster. Ja, den är inte kvar i alla fall. Jag dödade den. Jag tror att där vi hittade dig, vi skulle Oj. kunna gå dit när det blir dag igen. Oj. För det regnar ju ganska mycket nu. Ja, jag ser det. Vad i hela? Det är meteor där ju. Det är också en sorts entity skulle vi kunna säga. Ah. För Ni precis verkar ha innan stoppat vi den. skulle spränga den så stannades allt. Skumt. Kan ni visa mig runt byn? Alltså, där får väl blivit nya hem antar jag. Oj, oj, oj. Jag är fan rätt gammal. Okej, de här då? Ja. De här ska man ta det lugnt med. Oj jäklar. Vad i hela? Det där händer när de blir... Borde inte vi ta hand Nej, om dem? kvar. Vi måste Nej, ge kvar har ni några hästen. vapen? Nej. De är inte tillräckligt ovanliga för att vi ska ha dem i vårt ställe. Okej, kan ni ta ett annat säkert ställe nu? Okej. Så det har bott fler här än mig och William. Jaså? Men eftersom att William, han lyckades ju jag få tillbaka till liv efter han dog. Som du ser, han är slätt. Jag ser det. Jag är inte säker på om jag kan dö, för jag vet själv inte riktigt vad jag är för någonting. Nej. Men jag har i alla fall byxorna på mig. Då har vi i alla fall någonting gemensamt vi alla tre. Så det är väldigt mycket saker som har gått sönder här. Här bodde en god vän till mig. Mhm. Då kanske jag kan övernatta här då, om man inte är kvar. Ja, Eller- rör ingenting bara. Ja, det är lite känsligt. Ja. Så finns det massa ställen här som man kan vara i. Vi har mycket att förbereda imorgon i alla fall. Ja, du kan stanna här för tillfället. Ja, Jag och William tror jag är kvar i labbet. ja. I site 1 som vi kallar det. Jag ska ta en liten tupplur för herregud. Jag har varit just i nu. isen för länge. Jag kontaktar er imorgon. Jag Yes, ska sova. Sov. god natt. Framme.
vi framme? Ja. Jesus Christ. Så det här är jag har ärvt. Den ser inte jäkligt stor ut faktiskt. Ja. Det är fett många hus också. Jag hittade det på Blocket. Det bara kostade typ 5000 för en hel jävla ö. Du på Blocket. Ja. Hur jävla ironiskt att vi hittar på Blocket? Oh no. Ja, alltså... Vad Fast sällsynt. jag hörde att de skrev Alltså någonting. jag skulle typ kunna Eller snarare sammanträffande. köpa det här för en bra miljon. Ja, du kanske. Ja. Det ser ju väldigt dyrt ut. Ja, det finns folk som bor där fortfarande, men grejen är att de skrev så här att den här ön attraherar väldigt, väldigt starka fiender för någon anledning. Så det är därför den var så billig. Jaha. Fast jag vet inte var de skulle prata om det. Men Jag vet ju inte vad några mobs alls är. jag vet inte vad det är för slags mob som de pratar om dock. Ja, det är fiskare. Är det ju... Alltså vi har fått ett tilldelade hus. Så det borde vara här någonstans, våra hus alltså. Ah, Ska vi gå höger eller vänster? Ja, vi går hitåt på. Ja, Eller? vi gör det bara. mitt hus måste se ut. Kan det vara det här hållet? Fick du ingen karta över? Nej. Mobs. Åh! Det är ett skelett som skjuts med gevär. Jävlar. Det är ju baby zombie som... Det är en brinnande baby zombie. Ja. Vi måste fortfarande försöka hitta våra hus. Jag vet inte, är det skyltar eller hur vet vi att det är vårat? Det ska finnas skyltar på dem. Okej. Jag hörde att min brorsa Albin skulle komma hit också. Ja, Är det en till fisk? Fast han var lite upptagen och han kommer komma senare. okej. Åh, vänta, jag ser någonting. Jävlar, det är ett jävla mansion här. Ja, den är säkert min för jag är så jävla cool. Yeah, what Vi får Fast se vad jag det står. tycker... Ja. Jag tror att det är Robins. Alltså, jag tänker... Det var han Det är jag som är köpte där, så honom jag då. borde få den här mansionen. Ja, jag tycker det också. Ja, vi kan klättra in. Gjorde vi precis inbrott? Det hoppas jag inte. Vänta. Robin 503's mansion! Fuck you guys. Jävla tur alltså. Det är som för att fucking gambla och skit. Ja. Era hus borde vara i närheten. Vänta, det är ju skyltar där borta. Ja, Det fick det minsta huset. Men då har det stått på det här. Accents alltså. What the fuck är det där? wow! Vänta, Är va? det där? Ser ni det där? Den är ju Vänta, hörni, fett vi stor. går och Den är kollar. fett stor. Vad- Nästan lika stor som min... nej, jag tänker Ja, oh my god. Call me a computer. What the fuck are you? Though there has never been a computer quite like me. My job is to be useful. Tjena, man. Using redstone chips, Alltså det här I gör mig have fett sugen connected på to the ett people of tjatat this town. guldäpple alltså. Has helped Ja, them be jag håller useful. med. Fast jag är redan här. Ingång I här. have made their Hur fan har world den här kommit perfect. hit? Thanks Vem to eller vem har me, byggt there den? is no wasted activity. No Alltså, wasted du var thought. hemskt I am med den som har connected to byggt them, den. and they Vem are gör en sån? connected to me. Inte var det där han Utan var. command. Det här förstör ju någonting. Alltså det ser ut som att den har spaner så den släpper ut massa fiender. Alltså, Vad är den? det här är problemet. Vänta. Det är så här pillagers spawn. Ja, Hörni, kolla där uppe. Det finns en bro in där uppe vid trädet. vi kanske måste vänta. Det kan vara farligt. Alltså, den här saken hörni. är på nu. Va? Jag ramlar ner här. Vänta. Vart då? Let me help you. Snälla. Lukas, kan du komma upp nu? Vänta, vad är det här? Jag God. hade redan kommit upp. Wow! Hallå, hallå, ska vi klättra upp här? Robin, du får ta sönder den här och sätta ut den. Borde inte göra det. Borde inte göra det. Jag Jag måste måste... blockera. Vadå? Hörde inte vad Robin sa. Robin sa att vi skulle vänta. Ja, jag måste vänta. Det är ännu mer. Det känns som att... Var får den aldrig el ifrån? Det känns inte som att den kan vara på 2007. Det känns som vi är för svaga just nu. Vi kanske borde gå in där då.
vet vi att han är ond då? Den måste ju vara avstängd någon punkt på Du dagen. såg väl spanerserna? Reaper! Wow! Det är bra. Det är till här, vänta. Oh, shit. Akta! Ser ni, han börjar bli trött. Ser ut som det i alla fall. Jävlar. Vänta. Vänta. Det var som jag trodde, den måste ju vila någon gång. Den kan inte vara på hela tiden. Nej, den behöver så här få tillbaka energi som typ en telefon när den laddar. Eller så att- miniräknaren som man får i skolan som har en liten så här solar power. Eller, Vad handlar hålet då? vänta, eller så är det typ så här Det att, är så ett jävla hål. som så här alla motorer är att när den är på så typ genererar den el. Ja, Kan ju vara Wow! så. Vad är det här för? jävla dörr. Ser ni det här stället? Vilken är en Det här är ju chans. typ, vänta, inte det här slutet. Hörrni, Tema. vi har en orm. Wow! Allt det här är mitt, det är mitt hus. Det var därför jag alltså, fick jag det här vet, huset. men vi alla måste samarbeta ju. Ja, fast... Ja. Ja. Vänta. Vänta. Det finns bara 3 sätt. Ja, men ni kan ta det som är kistorna så fixar jag till mig själv. Ska vi ta på oss här nu? Vi- Fåglar efter mig. Hej. Så ja. Åh, det var år sedan jag hade Diamond Armor på mig. Så jävla nice. Det var Skulle man ta saker från kistan? yes. Men ni måste såhär dela mycket. William ska ju också på skit. Ja, men det räcker. Ja, alltså mitt enda problem är att jag typ... Jag kommer droppa lite äpplen till William, han har väl inte? Jo, jag gav han. Jag har Okej. bara 4. Ni får dela på det ni får. Mm. Medan så måste jag fixa till mig här lite. Bra. Jag undrar om... Alltså jag har bara 4. Är det någon som har lapis eller något? Nu. Jag har 24 nu. Jag Jag har lapis. Här är ju nether. Här är typ en enchanting-rum. Okej, vänta hörni. Jag ger lapis till er här. Tackar. Jag delar med er här. Jag droppar lite Det mer. räcker. Ja, tack så mycket. Fast jag är bara 2 levlar så jag kan Ja, just det, man behöver levels. Jag tror inte vi kan säga Ja, vi får gå upp och döda lite monster. Alltså när vi slår på en kamer då kan vi få levlar, tror jag. Ja, just det. Man kan inte enchanta mer. Så är det lite levlar. Ska vi göra det? Det är väldigt... Det är natt nu och det ser ut som att han Ja. sover här ute. Okej, vi måste. Det är dags att slå. Wow! Det är fullt med monster här. Vi måste springa rätt ut till Palmo. Vi måste klättra upp på det där trädet. Han sover inte. Kom igen nu. Varför kan jag inte springa? Akta bakom dig. Men nej, trädet. Ja, det här svärdet one-shotar spinnar. Okej. Jag måste dra till trädet bredvid här. Robin, stanna inte. Det är massa monster bakom dig. Okej. Det är han Jag som- klättrar upp va? Åh! Jag klättrar hörni. Hoppa Ja, bara men- rakt på det. Så. Åh! Det är creeper. Akta dig! Vänta, spindeln där klättrar ut. Hjälp! Jag måste ge er saker. Okej. När ni kommer in, de största tornen, det måste ni hälla vatten på. Alltså längst upp där redstone-blocket där. Så är det en water bucket. Du kan ta ner det första tornet och så får den nästa ta ner det andra tornet. Och det sista tornet måste vi förstöra. Alltså dens core. Oh shit, vänta. Jag har en totem. Okej. Är det här uppe Lukas? Vänta hörni, gå inte in än. Vad skulle jag göra med vattenhinken sen? Alltså, du må, i så här slutet av rummet, där ska det finnas ett torn. Det är det största tornet du ser. Och längst upp på redstone-blocket, du ska klättra upp på det där tornet och hälla vatten. På redstone-blocket så förstörs Kommer jag klippa bort det här eller? circuits. Okej. Ja, är ni redo? Ja, jag kommer upp. Okej, vi väntar på Lukas. Den där mobsen. Of course, have been expecting you. Though I will admit, I am surprised how quickly you gained Vänta, det är access. spakar på My defenses are significant.
Okej, vi Your ska... Ser message ni... to me is jag trodde jag skulle ramla illogical. ner. Ser ni... Okej, vänta, jag kommer att ta I am sure your plan is futile. på fire. Ja. Ser den här armtonen? Det finns ett hål bakom dem med TNT. Ni ska ta en redstone torch och spränga dem. Vad gör han med? Och sen måste vi ta bort spawnersarna. Ni har väl diamond pickaxes också? Ja, de. Ni måste ta bort spawnersarna och några måste spränga tornen. Jag råkade kasta vatten någonstans. Okej, go. Okej, jag tog Jag är sönder redan den. på jakt ute efter att ta just den spanen. Jag ska spränga ett torn. Åh! Jag tror att jag förstör någonting. Jag råkade kasta vatten. Nej, men du måste ta upp vattnet igen. Jag spränger torn här nu. Vad händer? Få bort mobsen bara. Vänta, Damn! Har någon en redstone torch måste spränga det här tornet för att ut skelett. Okej, men ni kan bara ta det så nära. Vart är hålet? Det här är en till spawner. Akta, nu sprängs Det är tornet. phantoms här inne. Tornet Aj, sprängs. aj. Jag sönder Phantom-spanen. Åh! Okej, tornet är borta. Vänta, skulle man hälla sitt vatten på... Där är tornet, iron-tornet. Du måste Vänta, ska sätta man- upp det och hälla vatten på det. Ska man lägga ovanför eller på? Okej, men William har, tror jag. Där har ni det. Ta bort spanersarna, alla. Jag har tagit bort. Jag har tagit bort... Oh shit, vad var det där? Det var en sån här Phantom. Vänta, akta så vi inte ramlar ner under stolen. Vänta. Räcker det med att bara sätta på redstone-blocket eller? Ja, redstone-blocket här uppe. Klättra upp här. Vart är den? Finns det stegar? Nej, men inte det där borta jag är. Ska jag klättra upp här? Ja, det där! Ja, jag sa i slutet av rummet så. Klättra upp där och så häller du på redstone-blocket här. You can do it. You are too insignificant to worry. Go! Yes! Där. Så Nej, fick bort den. Det kommer vi You have inflicted minor damage. Owie. I may have underestimated you. Åh! Så. Där, ja. Oh my god! Spinna. Okej. Jag måste springa, jag springer. Oh shit. Vad händer? Ja, skelettjärn. Slog sönder en spån. Har någon Den... redstone? Vart är ni? Ni är en våning ner. Ja. Du måste gå igenom iron-tornet. Baksidan av Iron-tornet så... Ja, där finns ett hål. Så igen. Jaha, okej. Kolla, det är en liten baby-pama här. Hörrni, akta, nu sprängs iron-tornet här borta. Så ja. Nu Det är en ska vi spindel uppe i taket. Vi tar den. Det finns mer här borta. Vänta, jag tror vi kan. Det är så jävla snubbe där borta. Oh my god. Så nu är Ta bort spanen. Vänta, spindel kommer bakom. Spindel. Jävlar vad de slår mig. Jag Vi kommer måste ta dö. bort spanerna. Okej, vänta, jag ska blockera dig. Jag tar sönder spawner. Spindel spawner borta. Okej, spring Jag till tar den till Windicator spawner. Jag tar bort en spawner. Åh! Ni kvar iron. Har du tagit bort spanen? Ja, förlåt. Okej. Okej, jag springer ett tåg här. Var är kistan? Back up! Så varför har jag gjort det? Aj! Windicator. Vill jag bort där? Vänta. Det är mitt cooling system. Ja, där! Kolla cooling-systemet som finns där nere. Skitcoolt. Det finns en spaner kvar där. Det finns 2 spaners kvar, ni måste ta bort dem. Jag har tagit bort 4 spawners. Så har jag. Vänta, det är en till där borta. Har någon en water bucket kvar? Nej. Okej, men slash give all water buckets. Fråga inte hur ni fick det där nu. En av er måste ta bort, dränka det sista tornet här. Okej, förstår. Du kan göra det. Här då. Iron-tornet här då. Dränk det vid redstone-blocket. You merely delayed Det är spindeljävel.
Okej. Var det sista You are very good at making och this sista stuff, hålet här. but not good Fan, enough. fan, sist. Kom igen. Alltså det är fett. Fett som var fan. Revelation of the call initiation. Det här är det svåraste. Oh! Ja, det var starkt. Okej, jag kommer gå för Men det finns sand här i. Stående borta. Jag måste ta redstone. Vänta, kom ihåg att äta en shot ska Ja, jag kommer spränga det här skiten. Jag springer Iron. Och det är fett många av dem. Jag spränger också stolen ner. Och jag brinner, så jag ser inte ett skit. Ja, jag har gjort det. Vilka vi har hört på en. Vad är det här för jävla pocketpropp? Det är det sista. Någon måste bygga sig upp där. Vi stör det där. Jag gör. Längst i mitten. Du måste fort som fan med fältet. Vi kör allt. Alright. Gör det. Jag har redstone. Ingen går på mig. Har du förstört allting där? Ja, men det är bara spawners kvar. Sådär då. Robin, det är fett många 15 år kvar. Allting måste Jag har ingen obsidian. Varför? Kolla, han ser fett sur ut. Ja. Jag tror inte han... Monsterna är borta. Jag tror inte det här är så... Det är spawner kvar då. Han kan inte... Ta bort det, ta bort det. Vad ska han göra nu då? Hörni. Jag tror vi fan gjorde det. Jag hör ingenting från honom. Och inga monster spanas längre. Så nu kommer han bara sitta här och vara sur. Jag vet inte, alltså vi är på insidan nu. Han kanske är glad på utsidan. Vi måste ta oss ut här på något sätt. Det är idag Men ute det- i alla fall. Jag kan inte fatta det, vi förstör en superdator. Borde vi inte spränga upp själva screenen? Det är fläkt här, den verkar inte funka nu. Vi kanske kan komma ut här. Ja, Jag har bara 16 byggblock. vänta, jag måste ta bort redstone här. Ni har väl Diamond Pickaxe? Ja. Lukas, du kan hugga dig ut genom väggen. Och äntligen frihet. Det här, alltså, det var så jävla varmt där inne. Ja, Jag vet! alltså, Och vänta, jag måste ta med min svettiga armor. Ja, jag måste också ta med min svettiga lava arm. och skit. Hörni, jag tror jag har hjärtat av Palma här. Oh my god! Får man kolla? Kan jag få den? Jag ska Alltså, det här kan vara superfarligt. Vi måste kanske spara det någonstans. Ja, Men vem ställer? Vem kan ha den här William, var inte ditt ställe typ ett gammalt fängelse eller någonting? Ja, där finns det Ja. inte. Kan jag inte ha det där? Ja, det är ganska säkert där uppe. Ja, Fan, bra gjort ändå alltså. ja, alltså fan bra jobbat känner ni. Alltså det gick ju ganska fort också. Ja. Men det var ju typ Jag får... Ja. ställen där man bara fick typ Ja, panik. fast... Jag fick den här också. När bara skelett sköt ner en från. Ja. Nu kanske vi kan... Hörni, kan någon av er ta bort de här och stänga dörrarna? Aha. Jag kan ta bort den på andra sidan. Ta ut några monster. På andra sidan också. Ja, jag fixar. Nu har vi stoppat den här jäveln. Han ser fortfarande lika glad ut. Japp. Men han har stannat helt och hållet. Vänta, man får exakt en level för att ta bort en spawn. Nej, jag har ju 14 levlar nu. Jag har 16. Jag kommer Jag gå kan ju och chanta faktiskt, mig. vad heter det? Nu kan ju vi enchanta. Och så kan vi vara så här förberedda i framtiden. William, har du hjärtat eller vad fan det där var? Sätt just dig det, bara på vad är det? säkerhetsstället. Ni får inte komma in. Tänk inte på Kom det. ner hit, vi måste enchanta vår armor eller svärd och bit. Jag behöver ingen sån. Hoppas det inte finns ett till. Eller som det är typ saker på. Ja. Jag får hoppas. Alltså de säger ju att den här ön attraherar skitstarka mobs så vi får vara så här förberedda. Där var För inte mer. Jag vet men Ja. den släpper ut Sen var mobs. Sharpness 2. Ja, typ som en boss. Jag kommer
Jag kan inte uppgradera någonting. Japp. William, får jag kolla in hjärtat? Jag fick inte så jättebra saker. Nej, inte jag heller. Jag fick... Jag kommer gå in hit till lavan och bara slänga bort massa skit jag har i mitt inventar. William, Ja. jag kom ut med hjärtat. Jag kan fixa en sak på den så vi kan ha den på display. Åh nej, det är lapis. Fan vad gör jag? Jag kommer. Ja. William, är det du som Vänta, jag har satt ut 29 jävla block. kameror Ja. på ditt hus? Jag har satt vadå? Är det du som har satt ut massa jävla kameror på ditt hus? Det är personligt. Kanske. Åh! Den här dörren är fan farlig. Vad hände? Ja, det var bara min mage. Vänta, någon nös. Ja. Eller men det var bara min mage. Men jag kommer in hos dig, William. Jag Okej. kommer också. Vänta på mig. Ge mig hjärtat. Och så fixar jag det här. Ja. Det var en episk fight, hörni. Men nu är det dags att gå och lägga sig. Vi måste förbereda för att någonting så här ska hända igen. Ja, så någon glömde fett mycket pengar i tv och så. Jävlar, alltså jag kan fortfarande förstå att jag har en mansion här. Så jag förtjänar alltså. Vi räddade ön. Tekniskt sett. Ja, de hade redan fixat ett hus till Ja. brorsa, tror jag. Byborna kommer tacka oss imorgon definitivt. Ja, god natt och nej.